Frälsningsarmén grundades en gång av makarna William och Catherine Booth i London år 1865. Och idag bedriver Frälsningsarmén sin verksamhet i 88 länder runt om i världen. Frälsningsarmén i Sverige firar i år sitt 100-årsjubileum. Televisionen kommer, bland andra, att uppmärksamma det här jubileet i ett par program. Och TV2 har för sin del valt att inleda med ett program som spelades in på Cirkus här i Stockholm tidigare i vår. Här deltar närmare 200 medlemmar ur Stockholms sträng- och hornmusikkårer samt många glada sångare i en knappt timmes lång sång- och musikunderhållning. Presentatör i programmet är min kollega från det måhända något profanare eller världsligare som till livet sammanhanget, Åke Wilhelmsson. Ja, vi hörde alltså ett specialskrivet stycke för det här evenemanget. Det heter Frälsningsarmén 100 år, krönen världars kung. Och det var Sture Pettersson som stod för det arrangemanget. Välkomna förresten till Cirkus ute på Djurgården här i Stockholm. Här sitter jag mitt ibland publiken på Cirkus för att fira den svenska Frälsningsarméns 100 år. Det är ju många program i TV om Frälsningsarméns 100-årsjubileum. I det här programmet så hade vi tänkt låta Frälsningsarmén tala för sig själv. Och det betyder, tycker i alla fall jag, att det blir sång och musik för nästan hela slanten. Och så förstås en hel del glädje. Det som Frälsningsarmén är experter på att förmedla. Vi får höra hornmusikkåren igen, vi får höra strängmusikkåren, vi får höra ungdomsgrupper sjunga och spela och sist men inte minst barnen och så förstås en massa duktiga solister. Ljuv i syn, jag sjunker.
Som ni hör så har vi en stor publik här, och som ni också hör så har den publiken enorma röstresurser. Det är inte bara strängmusikkåren som orkar sjunga starkt. Nu ska vi få se en helt annan sida av Frälsningsarmén, den som vi inte är vana vid att se. Jag menar inte den här traditionella sidan med hornmusik och strängmusik, utan nu kommer det nya livet. Det är en grupp ungdomar som har hållit på i för sig rätt många år, men vi som inte känner till Frälsningsarmén så där väldigt mycket, vi vet knappt att det nya livet finns till. Men nu ska de verkligen få tillfälle att presentera sig. Jag säger välkommen till nya livet. Svängde. Är det Frälsningsarmén det här, Kristina? Ja, det kanske inte är den traditionella frälsningsmusiken som man tänker på. Det är väl mer en strängmusikår. Det nya livet representerar, Bert, något helt annat. Ja, det nya livet. Det är för oss det nya livet som vi har funnit med Kristus. Man kan säga att det är en ny livsstil. Det är också så här att texterna i de sångerna som vi sjunger är för oss väldigt väsentliga. Vi vill att de ska komma fram ordentligt, och jag hoppas att de gör det. Och om du tycker att det skiljer sig från den traditionella armémusiken, så kan man väl säga så här att om man ser på ett konstverk så betyder det väldigt mycket vad man har för ram omkring det här konstverket. Det gör sig helt annorlunda om man byter ram på en tavla. Och så är det också med budskapet i vår musik. Budskapet är detsamma, men ramen kan växla. Och det instämmer Kristina i. Har du ingenting att tillägga? Nej, jag tycker det var väldigt bra. Man behöver inte vara med i Frälsningsarmén för att vara med i det nya livet, kanske vi ska berätta också. Nej, det behöver man inte. Vi har en del pingstvänner.
Vi har en baptist som inte är med oss just nu, men som i vanliga fall är med. Och en del tillhör inte alls någon församling än. Inte ens Svenska kyrkan? Ja, det vet jag inte. Man måste göra troende i alla fall. Ja, det är väl en förutsättning om man ska kunna stämma in i de sångerna som vi sjunger. Ja, vad ska vi höra härnäst? Det blir Uppdraget. Varsågod, tack ska ni ha.